klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Går iväg då i V75 sjunde avdelning. V75 mästarna. Mycket startsnabb är nummer 6 Democrat som tar ledningen. Galopp 7 News av Hanke. Galopp i starten 4, Bäckman. Galopp för 1, Admiral Newport. Strax mitt i den första kurvan, 6 Democrat leder. På utsidan nummer 2, Admiral C. Diskvalificerad nummer 1, Admiral Newport, Erik Gardelsson. Ledar och skifter där framme ur den första kurvan. Nummer 2, Admiral C har tagit över följd av 6 Democrat. Sedan följer nummer 5, Lord Mirabel som tredje. Som fjärde nummer 9, Ouch, 500 meter på 16,2. Vi har som femte häst placerat på innerspår nummer 8, Nimbus Huckstable. Framåt i spåren, nummer 11, Nahar, som strax får positionen först i andra spår. Då blir det andra utvändigt en bit ner i kön för 10, Serba G. Fjärde, tredje utvändigt 14, Nora Spin. Där bakom som fjärde häst i andra spår avslutar nummer 15, Quarcio Duchenne. De är på väg upp för att passera varvet. Har mindre än 1200 meter kvar. 2 Admiral C passerar 1000 meter på 16,8. Går strax ut på slutrundan med nummer 11, Nahar, först i andra spår. Ryggledaren 6 Democrat, andra utvändigt 10 Serba G. Tredje utvändigt 5 Lord Mirabel, tredje utvändigt 14 Nora Spin. Fjärde utvändigt 15 Quarcio Duchenne. Femte utvändigt 13 Orlando Croft. Tittar vi invändigt så har vi som 4 på innen nummer 9 Ouch där bakom på innerspår nummer 8 Nimbus Huckstable. Attack i tredje spår nu från 15 Quarcio Duchenne som är på gång samtidigt som nummer 2 Admiral C passerar 1500 meter på 16,4. Nummer 2 Admiral C leder när vi har dem in i slutsvängen. 11 har först i andra spår, i tredje spår 15 Quarcio Duchenne, med i spåren också nummer 13 Orlando Croft. Då har vi de 400 meter ifrån mål, strax ska avgöras. 2 Admiral C drar undan där framme, fortsatt i tredje spår 15 Quarcio Duchenne. Mellan hästar, först i andra spår finns nummer 11 har. Först in på upploppet kommer Admiral C, 15 Quarcio Duchenne i tredje spår. Nummer 15 Quarcio Duchenne tar upp jakten på ledande 2 Admiral C, 100 meter kvar. Alltjämt 2 Admiral C, 15 Quarcio Duchenne försöker långt ut också Nora Speed. Men det är 2 Admiral C, Johnny Takter! I Consulting AB och Thomas Låder, tränad av Marcus Savin, körd av Johnny Takter. Hälsar Admiral C och hela kretsen kring honom välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Prisutdelare är lag Dönikarna som vann BMW V75 lagfinalen och Peter Karlsson som vann den individuella klassen i BMW V75. Heter vinnarcirkeln Kajsa, varsågoda. Ja, Admiral C och Johnny Takter vinner och vi får väl börja med att ta ett ord med Remi Nilsson, för nu är det väl någon som är ganska glad någonstans i världen. Ja, det pekar på våra datorer att det skulle vara en person som har 7 rätt och i så fall är det 53 miljoner på väg ut i landet någonstans.
en ensam vinnare på V75 är nu 53 miljoner kronor rikare. Ja, kan vara så. Vi måste ju kolla naturligtvis noggrant, men våra datorer säger en vinnare just nu. Hur känns det då? Ja, det är naturligtvis jätteperigt. Jag undrar hur den människan känner sig just nu. Får du dela ut skumpa här till Johnny också? Johnny Takter och Marcus Savin som var segerherrarna bakom Admiral C. Lurar du dem? Nej, det tycker jag inte. Du är någonstans i Sverige eller vart, är det en ensam vinnare nu som har fått 53 miljoner? Tror du de tycker om dig? Jag tror inte de tycker illa om dig. Jag tror inte heller det. Nej, det var spännande. Det visste jag inte om. Kanske får åka på en resa då här framöver. Ja, det kanske går. Du, hur väntat var det här nu då? Att du skulle stå här efter det här loppet som V75-mästare? Nej, jag tittade innan. Det var rätt så jämfält. Sen har vi ju väldigt mycket att göra. Ett tempo på skolan på hästen så står det 40 år tillägg. Ett inte så här tokkörning så är det väldigt svårt att få tag med 40 meter. Den här hästen är en hårding och en bra häst. Så att han gjorde bra jobb för mig idag och det är jättebra. Hur tänkte du taktiskt då genom loppet? Nej, men jag försökte, jag var lite flygmatisk tycker jag emellanåt, men jag försökte hålla ett vettigt tempo utan att köra för att få en. Sen tog jag en chans sista 5-6 att vara hemma, hänga lite spår och köra. Han kämpade undan bra och det som jag säger, det är väldigt svårt att ta någonting på så pass bra som han köpte. Han har en väldigt fin författning. Nu är du mästare också, en mästartitel. Ja, det är så dåligt det. Är det stort? Ja, jag tycker det är kul, det gör jag faktiskt. Men jag måste ju säga att mästare är Åke Svanstedt. Det är mest en kul grej, om jag ska vara ärlig. Den som vinner ligan är mästare. Just nu är du mästare i alla fall. Ja, jag får ta åt mig lite för att göra, men det är en kul grej. Stort grattis. Tack så. Och så vad ska den här tränaren känna och tänka nu? Ja, det var inte dåligt att ta det här som första tränarseger. Nej, det var så alltså? Ja, som professionell tränare så var det min första seger. Hur väntat var det att den skulle komma här då? Nej, jag sa till John innan loppet att tro på honom och han visade ju med sin styrning att han gjorde det och det gick ju hela vägen hem. Vad har du gjort med honom till att få honom till en så här fin häst som han är? Jag har tränat på ganska skonsam träning som han går. Hård träning men skonsam och den stilen som jag tränar på passar honom jättebra. Det är helt förvirrad här av alla fotoblixtar. En ensam vinnare också, 53 miljoner på V75. Ganska glad att du ställde i ordning Admiral C precis nu. Då kanske det är jag som åker till Karibien nästa sommar. Ja, istället för, ja precis. Får ta med dig Johnny då? Det gör jag gärna. Stort grattis och nu fortsätter du vara radar och bara V75 säger efter det här. Tack. Ja, vi får försöka i alla fall. Tack Kajsa. Marcus Savin och Johnny, tack till ägarna då. Hur glada är ni? Vad sa du? Hur glada är ni? Ja, det går att beskriva så jävla glad. Det är fantastiskt egentligen. Sicka gubbar. Sicka gubbar. Vad är det för känslor som far omkring då? Ja, jag kan ta hela världen i famn faktiskt. Det är underbart. Det är härligt. Så det här är inte första gången. Eller inte sista gången. Men är det första gången? Vad sa du? Är det första gången? Ja, det är första gången jag vinner så jag stod i alla fall. Men säg att ni satsar nu på Marcus då, ny proffstränare och så här. Ja, jag säger att jag hade förtroende för en ung man redan tidigt. Så de hästarna jag haft, de sista åren har varit på Marcus. Och han har verkligen skött i med den äran. Så det kommer fler segrar från Marcus, det kan jag garantera. Det är viktigt att satsa på framtiden. Absolut. Han har lagt på samma kronor, jag tror det är kronor. Det blir... Jag låter inte Marcus säga någonting tillbaka. Vi ska börja så. Är klackarna i taket ikväll då? Ja, det kan jag. Stort grattis. Tack så mycket. Och nu vet du det med mer, ja. Få höra. Ja, Johnny Takter har gjort någon i Malmö väldigt lycklig för att en spelkupong 400 kronor på Kulladals tobak i Malmö handlar om. Så en Malmöbo 400 insatta kronor är just nu drygt 53 miljoner rikare. V75 är ett fantastiskt spel. Ja, det är rätt kul faktiskt. Så ska vi prata med de som har varit och vunnit idag VM i V75. Du vann individuellt, Peter, visst? Ja, det stämmer. Hur lyckas man bli världsmästare i V75? Det var en tävling som passade. Man hade en formtopp precis när den här grundomgången gick. Så fick man rätt frågor. Men vad var det för typ av frågor idag då? Det var lite blandat. Det var ju transport på V75 och hästar och sånt där.
passar bra med. Hade du pluggat innan då? Ja, det har jag gjort. Men jag har ett stort intresse innan också, för att man hade med sig lite grann. Och här har vi, var det lag Dönika? Ja. Vad är det för namn? Bra namn tydligen. Ja, hur gick det till när ni vann då? Vi kompletterar varandra. Har ni hunnit fira då? Ja, det har jag gjort. Det får vi fortsätta kvällen. Absolut. Stort grattis till er också. Tack så mycket. Lag Dönikar vann lagtävlingen och Peter Karlsson vann VM i V75. Stort grattis. Nu, mina damer och herrar, applåderar vi vinnarna i V75-mästarna 2012. Marcus Savin, Admiral C och mästaren i vagnen, Johnny Takter. Set them on fire, but nobody wanted to hire a guitar man. Well, I nearly about starved to death down in Memphis. I run out of money and luck, so I phoned me a ride down to Macon, Georgia, on an overloaded poultry truck. I thumbed on down to Panama City, started checking out some of them all night. Spelsiffror, lopp 11. Här segrade då nummer 2, Admiral C och Johnny Takter. Två nummer 11 har Per Lennartsson, 3-15, Kvarisur Duchenne, Björn Goh. Ordningsföljd 2-11-15. Vinneråtset blev 22,01.